Nu har vi ute på Vångaren. Det känns nästan som sista dagen. Men det är hårt och det är blankt och det är soligt och det är välbärigt. Och det är som sagt va, risk för att det är sista dagen. Men det är ännu en fantastisk dag ute på Vångaren utanför Västergötland. Jag vet inte vilken gång i ordning vi åker här, men det är många gånger som den här sjön bjuder på fina förhållanden. Så vi tackar för det. Och som sagt va, vi får se om det blir någon fler gång i år. Men det ser lite mörkt ut, men vi hoppas. Klart och tack och slut ifrån TV444 ute på Vångaren utanför Västervik. Hej!